Nåd och frid. Ja, jag fortsätter på samma tema som igår. Så här ser det ut i min iPad just nu. Det kommer upp en flash från Expressen. Och då står det så här. Magnus Falkehed. Vi tvingas lyssnas på en dåres försvarstal. Putin har gjort det oåterkalleliga. Ja, då är det ju så här, Magnus Falkehed, att Putin har bara gjort det som han är skyldig att göra som ledare för en nationalstat, Ryssland, att försvara sitt land. Och förresten så såg jag den här morgonen som är idag att Ukraina existerar inte överhuvudtaget, utan det är fortfarande territorium som tillhör Ryssland. Så vad Putin har gjort är att han har anslutit sig till The White Hats och för att eliminera den djupa staten i Ukraina. För den nazistiska regeringen i Ukraina är ditsatt av Obama och Clinton. Och den måste elimineras, precis som den djupa staten i Amerika måste elimineras. Om ni tittar på de bilder som finns inlagda i mitt blogginlägg så ser ni att de öppet visar nazisymboler. De här styrkorna som så att säga försvarar sig mot Putin. Så jag tackar Vladimir Putin för att han gör det han är skyldig att göra. Och står upp för sitt folk och står upp för kriget mot den djupa staten och kasarmaffian. Kan också läsa Benjamin Fulfords rapport som finns översatt av Yrsa Häggström på Bakom kulisserna. Jag lägger in den i beskrivningsfältet också. Så kika in på de där inläggen som ligger i beskrivningsfältet. De är uppdaterade med ny information. Nåd och frid.